Okej, så där, nu är det the next day. Jag har varit på massa UniYH, så jag kollade lite olika skolor, men det gick riktigt shit. Jag missade liksom mina två första, så det var bara Hanken jag såg. Och alltså nu vill jag på riktigt typ till Hanken. Jag ville att jag trädde någon tidigare, men nu vill jag typ till Hanken. Får se hur det blir, alltså det är så svårt att komma in i Hanken. Det är ju som nästan omöjligt för min del. Okej, men ja, ni ser, alltså håret blir bra när man har haft det två dagar. Eller som sådär andra dagen, då blir det mer nice. Men jag ska lägga upp det nu igen så det blir fint. För nu har det blivit liksom lite för lite här. Men ja, jag har varit en sväng via Lidl. Så jag har köpt först ett sånt här bröd som jag ska göra vitlöksbröd av. Det är bara helt vanligt, men jag ska fixa eget. Sen croissanter tills imorgon som jag bjuder mina gäster på. Eller ja, så Jonas bästa kompis och hans flickvän ska sova här. Efter, för det är ju från Jakobstad. Så yes, det blir nice, men jag ska till skolan liksom imorgon på morgon. Så att jag kommer inte sträckligt sen. Men yes, och sen så köpte jag mint för att, ja, och tre limes för att jag ska göra den där drinken alkoholfria. Här har vi blixten som är med. Men alltså, de här har blivit helt shit. Alltså, de här är bara två dagar gamla. Och de är helt shitansful. Alltså, va? Jag vet inte vad som har hänt. Det blir nog bara att använda, så jag tänker inte köpa det där igen, för det blir, alltså, det här är ju bara gräs. Och det kostar ändå 2 euro per planta. Så här får nu lov och dug. Och sen här har vi till hotshotsen. Yeah. Det här blir riktigt bra. Och alltså det här tycker jag ser som så mysigt ut. När det är liksom det gröna med det bruna. Men klockan är liksom nu lite över 3, så att jag har liksom 4 timmar på mig. Men ganska många kommer sent, så att jag tror att det gör inget ifall jag håller på ännu när folk har kommit, så att ja, hoppas inte så mycket stress. Ja, men jag ska ju fixa mig och allting, ja. Bye. Skämta med mig. Sådär, nu har jag duschat. Därför har jag väldigt konstiga kläder. Men den där klänningen jag ska ha så är så lång så att jag orkar inte nu. Den kommer komma om typ 25 minuter. Ja, men många kommer sent så att jag känner att det är ingen panik. Så nu så ska jag göra sån här vitlöksbröd. Så jag har kärt de här bröden, eller brödet. Och sen så här har jag en röra med vitlök, persilja, svartpeppar, salt och olja. Så nu ska jag bara la lite över här, över varje. Och sen så lägger jag in det i ugnen.
Sådär ja, hörni. Si, alltså jag blev ändå nöjd med resultatet. Här är min enda gäst. Han gick upp på bordet direkt. Trodde inte att någon idag skulle köra all in på bordet, men han gör det. Jag har inte sminkat mig ännu eller någonting, men jag tänker jag sminkar mig när de är här. Det är för stressigt annars. Alltså. Jag håller på nu i alla fall mitt bästa. Här har vi the dress, men för att klockan är liksom 7 nu så jag vill inte direkt komma i liksom Nike shorts och möta det. Ja, så här blev, oj, mozzarella, basilika grejer. Här har vi wrapsen och där är den här burrata, nej inte burrata, ah, fan, jag vet inte vad det heter, men jag visar det med sen. Ja, alltså jag har så varmt och jag, alltså det känns som att jag ska typ ha feber, nej men alltså. Oj, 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 alltså det känns som att jag typ redan är full och jag inte ens börjat dricka, men ja, jag får chill sen när de börjar komma, men ja, så är läget nu. Så jag lägger den här i mitten och sen böjer den runt så här. Så vi har lite is, vi har lite lime och så lägger jag minto. Det blir väl bra? Ja. Så fräscht. Vi är... Alltså så tidigt som nu. Typ en perfekt. Wow. So here is the food. We have the wraps. We have, what was it? Bruschetta. Bruschetta. Bruschetta, tror jag. No, no of det. Och sen kex. Där har vi det här. Nice. And ostplate. The cake, Oreo cake, chips, mozzarella. Det här, lite is, lime, yeah. Och sen lite drinks. And here is this shit. And here is some presents. Stå ute som proffer, det blir jättefint i det, tänker jag. Oh, jag måste ha med ballongerna. Oj, oh, förlåt. Jag bara attackerar dig. Var är de ett glas ifall det skummar sedan? Så ifall det... Kämpa, Bella! Du har det händan. Jag tror på dig. Och sen tar med tummen sådär. Men då flyger han ju nu. Så det här går inte. Behöver du hjälp? Nej, fast du har det här. Jo. Skruva lite. Vänt, Bella. Nej! Jag får det om en hand. Bella, nu! Men du blöd? Men, oh my god! Keps! Ska jag... Nu! Ja! Med blod och svett och tårar så fick vi upp den här flaskan. Yeah. Literally blod. Härligt. Ja, vad gör man inte för att få skala med lite skumpa? Ja, men jag vet inte, eller körde jag mig på det? Jo, men det är det. Men den där. För att det är mega intressant. Alltså den där liksom... Visst, jag är metallen. Ja, exakt. Den är järntrådgrejen. Ja, säkert den. Säkert den. Ja, för det är mega intressant. Nej, på sån där mjuk. Men det blev ju lite kul. Ja, skål. Yeah. Skål. Det här är inne. Yeah.
tycker jag. Yeah. Let's go. Och sen ska vi spela massa. Jag har lagat massa spel. Jag vill redan spela så att vi har inte spelat några rekord som vi har. Nej, vi har inte. Ja, nej, vi har sett dem. We appreciate the hard work. Och jag lagar gängna. Alltså, det är som jag skriver. Jag så också. Jag skriver det. Så, och nu ska vi bruscha. Ja, ja, ja. Let's go. Det är massa. Way. Okej. Ja. Jag får inte ta hjälp idag. Jo, nej, men ta bara. Jag ska testa min mojito. Ja, jag har den här dunken. Okej, vi ska se nu här. Jag tar lite sån där och sen sån där. Jo, ta bara. Nej, men tack. Oj, jävlar, den här isen. Först ice, lite lime. Oj, au, ah! För det är såre. Ja, oj, oj, oj. Jag ska dra Alin. Jo. Oj, nej. Vad är det där? Är det, alltså, är det läsk och mynta och lime och is? Nåja, my mojito. Är det svinjegott? Alltså, faktiskt. Du testar den här. Är den här på? Oj, det är på. Just ja. Wow. This is a tutorial. It's a tutorial how you make hot shots and this is my first time. Så jag tror på riktigt att det är med olja. Spärren in kameran. Ja. Särskilt kovas. It's a YouTube. Hello, welcome back. Men se, Hej, nu ska vi ta bild. Johan tog mokan. Mitä? Oj, fuck, den där blev fuck. Med Elisa, Isabel är färdig. Nej, men... Det här kanske. Oj, ups. Åh. Tack för att du vispade. Egal. Det här Facebooken. Alltså vittu, det här ser bra ut. First time. Har du sett någon som... Alltså vi gjorde på nyår, men det var inte jag som gjorde, utan jag bara kollade på. Okej. Okay. Got shot in the making. Det är bra grädde. Nice. Slice. Wow. I'm not the fucking cameraman. Yeah. Mut sit sä joudut laulaa. Joo, eikö? Tanttu laulaa. Okei, vi sjunger. Mitä me laulaa? Tuomas sjungot, Isabel. Ja amor, så leva. Ja amor, eller en mä tiedä, miten se menee. Pippi Longstrump. Siitä mä osaan. Pippi Longstrump, tjula hopp, tjula hei, tjula hopp, sansa. Ska jag hålla i den här lite stelt där, va? Och ett, två, tre. Ja amor, leva. Ja amor, leva. Jag ska leva ut i 100 år. Hurra, hurra, hurra! Hurra! Stäng dem igen nu så du får blåsa. Hurra! Ja! Nej, men den är på! Nej! Nu! Hej!
Pip pip hurra! Jag hoppas att ljusen syntes. Because I'm not sure. Kyllä se näkyy. Kyllä näkyy. Kyllä näkyy. Näkyy hyvä. Joo, hyvä, hyvä. Mahtavaa. Mahtavaa. Oh my god, se on kärä första biten av kakan. Nosta kinge ja är 18. Ja. Let's go then. Oj, den här ser jag. Let's go boys. Men jättebra. Yeah. Let's fight. Det var så vackert. Hur jävla hörni. Kör med då. Är det bra? Är det bra? Är det bra? Jättebra, vänta. Hej, Picken! Ska jag visa mig? Ja, jag vet. Jag har bara en här vackra inte fan. Exakt. Så där låter. Du är rädd för katter. Inte riktigt rädd för katter. Samma färg. Okej, okay, gör då. Yes. Yep. Den här. Jo. Men det där är ljus. Det där är fel. I was putting shells in the game when the shell fight so much just to upgrade. Now whenever you say hi, you came a commodity. Go from W to H-I, T-E, to V, was so funny to me. Now boots with the fur, looking at her. Let's do some hot shot. And this girl is 18. Nah, det är nog bra. Jag ser det inte. Oj, det är lite. Nu tog det här paljo. Oj, det. Ella, det blir bara mer och mer. Se det här. Vill du att jag ska hjälpa dig? Mitt hår för att jag ska. Vi gör så här, vi gör så här. Ja, det är bra. Bra, Ella. Smart. Ja, det är ganska bra. Det där är Victors bra. Alltså, ni måste erkänna att det där är Victor. Oj. Shit. Okej, vänta, det här var min. Jag gråter i mina ögon. Jag gråter i mina ögon. Okej, okay, hörni. Okej. Okay. Hot shot. Koka, kaffe, vispa, grädde, hot shot, hot shot, hot shot. Den har mycket alkohol. Ja. Mer än den där tidigare. Men det är jämförelse med storleken alltså. Ja. Det var gott. Den är min. Eller vill du ha tre? Jag kan ta tre. Okej, nu kör Gabbe här efter nattskift. Tre shots on the road. Yes. One, two, three, go! Wow, var det gott? Yeah. Är det en fokus nu? Ja. Okej, let's go. Let's go. Filma det. Okej, skål. Skål. One, two, three, go. Är det sick bra? Sick good. That's my present. Here. Here. Dad, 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 dad. Gonna open something. Can you tell you? Amanda och Kille och Elin. Så är det prank här i. Det är jättefint. Oj, jävla. Och sen är det en burk. Det är som en stor typ ljus.
Damn. Ooh. Och sidorna har varit så jävla jävla ammoni. Va? So crystals? No idea. Ooh, see, look at this. Vi lägger det här i badet. What the shit? Jag fick det här av Josefin. Både det var Josefin och Alin, tror jag. Ah, okej. Jag tror det, eller jag tror det köpte samma. Ja, oj. Ammono. Oj. Det är nice att det är. Ja, verkligen. Moisturizing hand cream. Den här. Body wash. Thank you for watching. Bye bye. Joo, se pyörii. Pyörii. Miten, onko tässä semmoista, että me nähtäis niinku, että mitä me kuvaat? Oh. Onko oikeesti?